Nu hörni, nu är vi äntligen här. Nu är det allvar. I ett års tid har det här gänget skrivit låtar, repat danser, testat kostymer, sjungit rösterna hesa. Allt för att vinna era hjärtan. Och nu ska vi se om kärleken är evig eller om det bara gör ont. Vi ska nu få veta vem som blir årets allra första finalist. Och det är alltså det bidraget som har fått allra flest röster här ikväll. Och de som det står emellan är Adam Woods, Samir och Viktor, Melina Borglov, Elisa Lindström, Lisa Ajax och Smash Into Pieces. Och den som går vidare till final, vet jag vem det är. Och jag ska snart säga det. Men först, dramatisk tystnad. Smash Into Pieces! Crash Boom Bang, fjolårets bronsmedaljörer Smash Into Pieces gör det igen efter succén med Six Feet Under. Precis som då har bandet själva skrivit låten ihop med Andreas Giri Lindberg, Eurovision-vinnarna Joy Deb, Linnea Deb och Jimmy Joker Törnfeldt. Det var ju många stående ovationer här på arenan när bandet framförde låten första omgången. Den här låten, den handlar om att hitta sin inre superhjälte. Och det är lite så fansen ser the man behind the mask, ska jag säga. A-pop alltså. De gör sig i ordning för att kliva upp på scen. Det ska myggas på, det ska hållas på. Och jag, det, nu är ju också som så att till och med folk har ställt sig upp även nu och är glada här i Malmö Arena. Då är vi redo för omspel. Yes, omspelet är tillbaka. We started from below, through the ashes down from the dead, running from the cold, drowns in fire, love when it burns. When it all comes down to destiny, only you can bend the rules, walk down home, through the ashes down from the dead. Can all that's
Till Smash Into Pieces! Fantastiskt! Och jag vet inte vad ni känner, men jag tycker verkligen att vi börjar komma igång här ikväll. Det är